Kryttorna varar för evigt. Skanden blir allt smutsigare ju mer man fejar och gnor. Allt mer potent trots allt som är känt om hur världen fungerar. Hur kan en kiropraktor vara ryggradslös? Hur kan en fiskare fastna på kroken? Men frågan jag ställer mig just denna dag, hur diskar en homeopat? Hur stark blir en välkryddad måltid tillagad av en homeopat? Blir det starkare ju mer man spär? Mindre är mer, färre är fler, avancerad matematik. Hur kan en flygplansvärdinna sakna fallskärmsavtal? Hur kan en musiker trampa i klaveret? Men frågan jag ställer mig just denna dag, hur kryddar en homeopat? Vattnet tycks minnas essensen av vad en gång fanns inuti. Elementärt minnet är väl molekylärt, men fått minnesluckor på vägen om alla fiskar som redan knullat där i. Om jag är lealös, sjuklig och svag, skriv ut vatten som hjälper på direkten. Eller kan uppleva obekräftade hälsoresultat, bäst förklaras med placeboeffekten. En piss i Nilen, en droppe i havet, i en värld av selektiva resultat. Att något som späddes i oändlighet blir ett högpotent utspätt koncentrat. Sossarnas anspråk på socialism, som lasset som välter en tua. Ge mig utspätt vatten som hjälper mot allt, mot cancer såväl som mot snuva.